Fredrik Trygg har blivit en av de riktigt stora profilerna i årets upplaga av TV4s reality-tävling, Farmen. I programmet får deltagarna leva likt bönder gjorde på 1800-talet, på en gård i de småländska skugarna. De tävlar samtidigt om vinsten på 500 000 kronor i prispengar. Under programmets gång hamnar deltagarnas samarbetsvilja under test, samtidigt som tävlingen om att stå som storbonde är tuff och intensiv. Nyligen stod det klart att det var just Fredrik som skulle få flytta in i storbondestugan. När han väl hamnade där sjukskrev han sig plötsligt, och det draget har väckt stor uppmärksamhet både på gården och hos tittarna. En annan sak som alltid hamnar under lupp i Farmen är hur deltagarna tar hand om djuren. Där kommer gärna mentorn Hans Vincent in i bilden, och vägleder dem med sin rutin och erfarenhet av bondgårdar. Under tiden på Farmen måste ju deltagarna dessutom ta hand om alla de djur som fått flytta in på gården, såsom kor, grisar, höns, hästar och får. Vincents budskap till farmarna: sätt alltid djuren först. Hur Farmen-deltagarna behandlat djuren i årets upplaga har tidigare kritiserats av TV-tittarna. Nu uttalar sig Fredrik om hur han ser på djurens rättigheter. I ett inlägg på Instagram, där han visar upp sig tillsammans med en söt, svart katt, skriver han: många undrar vad jag tycker om djur. Djur är bättre än människor. Här är våran kisse och han är bäst, skriver Fredrik på Instagram, där han också stöttas av sina följare. Du är en helt fantastisk människa, Fredrik. Glöm aldrig bort det, vi stöttar dig alltid och vi kommer alltid ge dig massa kärlek och glädje, skriver en följare i ett svar till Fredriks inlägg.